Hej allihopa och varmt välkomna till Framtidsveckan här på Campus Helsingborg. Som börjar lida mot sitt slut ska jag säga. Vi har ju kört nu i 4 dagar. Framtidsveckan har pågått på hela Lunds universitet och består enkelt ut av att våra forskare delar med sig av sin kunskap och expertis inom en rad olika ämnen. Man brukar säga att en väl fungerande demokrati också kräver välinformerade medborgare. Därför vill jag rikta ett särskilt tack till er idag för att ni så generöst delar med er av er tid och era kunskap. Tack. Jag vill också hälsa alla er varmt välkomna som följer oss från ert hemmakontor, er soffa, er arbetsplats eller ett annat universitet, eller alla ni som har anmält att ni jobbar med någon form av turism eller destinationsutveckling och som befinner er i helt andra delar av Sverige än i Helsingborg där vi befinner oss idag. Också varmt välkomna ni som sitter i publiken här i lokalen. Det kommer finnas möjlighet att ställa frågor och vi har redan innan det här samtalet fått in ett gäng. Men jag vill säga det att vi tar vårat samtal här på scenen först och så tar vi in era frågor sen om en liten stund. Men det går såklart jättebra att redan nu ställa dem via Q&A i Zoom. Och med de orden så ska jag presentera de här fantastiska forskarna som står bredvid mig, där vi har Cecilia Kassinger, docent vid Institutionen för strategisk kommunikation, varmt välkommen, och Jan-Henrik Nilsson som är docent vid Institutionen för service management och tjänstevetenskap. Otroligt kul att ha er här. Jag känner att jag själv är lite överpeppad på det här samtalet och jag tänker att vi drar igång med en ganska bred fråga helt enkelt. Hur kommer det sig att ni har intresserat er för frågor som kretsar just kring hållbar turism, hållbarhet, utveckling och turism? Om vi börjar med dig, Cecilia. Ja, men turism är ju ett nytt intresse för mig kan man ju säga. Jag kommer ju från Institutionen för strategisk kommunikation och har varit intresserad av någonting som heter aspirational talk ett tag, som handlar om hur man kan använda kommunikation för att uppnå förändring och framförallt då hur kommuner kan jobba med kommunikation för att uppnå vissa typer av förändringar då, som främst då är kopplad till social hållbarhet. Och här har jag ju studerat då platsmarknadsföring och ja, men lite olika kommunikationsstrategier över åren kan man säga. Och sen så fick jag då förmånen att vara med då i några olika forskningsansökningar faktiskt om just turism som ett exempel på det här då, som jag tyckte var spännande. Så det är väl där någonstans som jag har kommit in lite vid sidan liksom så på det här turistfältet. Och jag tycker att det har varit jag tycker att det är ett väldigt intressant fält att vara i för att liksom, det skär igenom så många olika intressen som jag har då, som handlar just om kommersialisering av platser, platsen som vara och dess förhållande till vardagslivet i en stad. Ja. Nej, men det kan väl räcka så lämnar jag över till dig. Det är lite intressant för att jag har en helt annan ingång. Ja. Därför att jag började jobba här när institutionen startade och jag är kulturgeograf från början. Och när jag var doktorand så skrev jag om transporter, framförallt flygtransporter. Så när jag började jobba här så behövde vi någon som undervisade om transporter och då fick jag göra det. Och redan till det första eller andra året här så började jag jobba med en kollega som heter Stefan Gössling, som är väl en av de främsta experterna i världen vad det gäller sambandet mellan turism och klimatförändringar. Så jag blev väldigt inspirerad av honom. Han öppnade så nya frågeställningar och så vidare. Så att det var där egentligen det intresset kom. Och sen efterhand som jag har jobbat här över åren så har ju det här glidit över från att bara handla om transporter till handla om turismsektorn som helhet, och de senaste åren har jag mest intresserat mig för de urbana turistfrågorna därför att det är ett ganska outforskat område egentligen. I Sverige tenderar vi att se turism som någonting som händer ute på landsbygden, ute i naturen. Men i själva verket så är det ju så att en väldigt stor del av vår turism äger rum i städer. Men det tänker vi inte riktigt på i Sverige, utan det är väl mer så att jag anknyter till en mer kontinental diskussion i det hänseendet. Så att,
Och det ska bli fantastiskt att höra era synpunkter på frågorna eftersom ni också har så olika bakgrunder. Och jag tänker att turism och hållbarhetsfrågor kan ju diskuteras utifrån en rad perspektiv, internationellt, lokalt, superlokalt, regionalt. Men jag tänkte att vi skulle börja med en ögonblicksbild bara av vad som sker internationellt just nu. Och Cecilia, du har ju precis varit i Amsterdam. Vill du ge oss en ögonblicksbild därifrån? Absolut. Jag tänkte bara att vi kunde säga det att vi ju nu forskare tillsammans i ett projekt som heter Urban turismutveckling i förnyelse, som handlar just om hur olika typer av hållbarhet kan hanteras i tilltagande turismflöden. Så att vi jobbar ju tillsammans nu, även om vi har lite olika bakgrunder. Så. Men vi, i samband då med det här forskningsprojektet så var vi i Amsterdam för att samla in, liksom, göra intervjuer och titta på då få någon slags inblick i hur turismen har utvecklats då, i den här postpandemiska kontexten som vi befinner oss i. Och man kan helt klart se att det finns ett före och efter covid-19. Och speciellt tycker jag, alltså i Amsterdam var det ganska mycket folk nu faktiskt. Det var till och med så mycket folk under helgen att det var svårt att komma fram på vissa gator och så. Så att helt klart så börjar det gå tillbaka till det normala, även om det kanske inte fullt ut har gjort det ännu. Lite nästan samma precis som innan pandemin då, att snabbt så är man tillbaka i en... Ja, det verkar som att det finns en väldig lust att ut och resa och så. Och jag tror att vi kunde se det också när vi var där, även om det inte hade gått tillbaka liksom fullskaligt på det sättet. Men det vi gjorde där var ju att vi följde ju då invånare som bor i bland annat då Red Light District, som är ett sånt område i Amsterdam som är väldigt lider av överturism, kan man väl säga då. Och det som man framförallt kunde märka av hos dem var ju att de hade fått en helt annan upplevelse hur det skulle kunna vara i en stad. Lugnt. Ja. Precis. Man kan sova på nätterna, man kan gå ut och äta frukost, man kan cykla obehindrat utan att behöva leda cykeln genom folkmassor och så vidare. Så att det här upplevde då vi det som liksom hade gjort då att de ställde liksom ökade krav på kommunen då att faktiskt göra någonting åt det här problemet som länge har varit ett problem i Red Light District, ska vi säga. Liksom att det är ju iscensatt för turister väldigt mycket. Man kan liksom så... Det finns ju en väldigt så här uppiskad stämning där, liksom med droger, mycket alkohol, nakna kvinnor och så vidare, liksom som bidrar till en viss typ av stämning. Och att bo mitt i den stämningen och leva sitt vardagsliv där kan jag förstå är otroligt så här tärande. Man hade fått smak för hur det egentligen kunde vara helt enkelt. Precis, och börjat organisera sig också runt det då för att kunna ställa ökande krav då på fastighetsägare och också på kommunen att vidta vissa åtgärder då mot det. Ja. Intressant. Jag tänker vi kommer kanske komma tillbaka till det lite senare. Ja. Men jag tänker, Henrik, du har faktiskt också precis hunnit iväg och du har varit i... Ja, det var helt och hållet en semesterresa faktiskt. Ja. Vi var nere i Alperna och då tog vi ett par dagar i Venedig, som ju har varit en sån här hotspot i hela den här debatten. Alltså Venedig, den liksom turiststaden med stort T. Det får man säga. Och bara för att anknyta, jag tror inte vi hade åkt dit om det inte hade varit pandemi. Därför att det har ju rykte om sig att vara enormt mycket folk. Och nu var det absolut inte folktomt. Det blir det inte i Venedig. Men det var inte alls lika mycket folk. Det var faktiskt ganska trevligt. Och det gick bra att promenera. Och det var inte fullsmockat på Markusplatsen och så vidare. Så att det var ganska spännande att se att hade det varit gått tillbaka till nästa normalt i Amsterdam så var det absolut inte fallet i Venedig. Och den stora skillnaden tror jag är att till Amsterdam åker väldigt mycket individuella turister. Folk som bokar på nätet, tar en Airbnb, flyger dit, kör kanske för de omgivande länderna och så vidare.
Venedig är en gruppresedestination ganska mycket. De har mycket kryssningar, mycket folk som kommer in via gruppresor med buss och så vidare. De fanns inte. De hade inte kommit tillbaka. Utan den större delen av besökarna i Venedig var italienare. Vilket är också spännande. Man hörde ganska få utlänningar. Inga grupper överhuvudtaget. Inga kryssningsfartyg. Det som har hänt i Venedig är ju att lite samma sak som i Amsterdam, att man har tagit ett djupt andetag och så har man funderat på var hittar vi en balans mellan det som var, alltså väldigt mycket överturism, mycket kryssningspassagerare och så vidare. Var hittar vi en balans här? Så att diskussionen är nu, jag vet inte om beslutet tagna, det är att man vill inte ha in de stora kryssningsfartygen in i den inre hamnen, i lagunen. Man kommer förmodligen till att ta inträde till Venedig. Man får alltså boka plats i Venedig för att inte det ska bli för fullt. Och det är ju rätt intressant därför att så gör man ju numera när man går på museum. Om man ska till liksom British Museum eller vad som helst så går man in på nätet så bokar man slott. Vi säger att Venedig är kanske ingen stad längre, det är ett museum, men där bor ju faktiskt 70 000 människor i den här platsen. Så det säger lite om hur viktig turismen är och vilken enorm betydelse det har på både gott och ont. Alltså, och man måste faktiskt inse det och hitta vägar till att driva turismen på ett rimligt sätt både för gästerna, som ju inte heller tycker om de blir trampade på tårna hela tiden, och invånarna. Så jag tycker det är spännande exempel, de här två. Jag håller med, verkligen. Jag vill också säga att det ligger en fantastisk rapport här på bordet som handlar om just överturism och vad som händer med platser när det kommer otroligt mycket människor dit. Och samtidigt så tänker jag att det är ju samtidigt målet för många kanske inom turistbranschen att få många turister och besökare till en viss plats. Och vilka konflikter tänker ni att det finns då mellan de här res- och köpsugna turisterna och samtidigt en hållbar utveckling för turistnäringen? Alltså, när vi pratar om det så nu pratar vi om Amsterdam och Venedig. Ja. Och det finns andra exempel på det vi menar med överturism. Överturism tycker jag egentligen är ett lite snofsigare ord för trängsel. Det handlar väldigt mycket om det är för mycket folk på en speciell plats. Och det är ganska få städer som egentligen lider av överturism. Utan det är väldigt lokaliserat och där är det ett problem. Man kan tala om att det här med hållbarhet och turism egentligen handlar om vilken geografisk skala vi befinner oss på. Det lokala, där är den här typen av problem som är akut. Tittar vi globalt så har vi inga trängselproblem, utan där är det ju sambandet mellan turismen och klimatförändringarna som är det brännande. I synnerhet turism och transporter som står för 75% utav turismens utsläpp utav växthusgaser. Så att det är helt olika problematik och allt det här ligger ju inom ramen för den här konflikten mellan turism och hållbarhet. Så vi pratar om väldigt många olika saker, så det är egentligen en omöjlig diskussion att ha det på den nivån. Utan vi får liksom gå ner i skalan och det geografiska sammanhanget. Ja, men jag tänker skillnaden mellan oss också är att du tenderar att fokusera mer på ekologisk hållbarhet. Ja. Och jag fokuserar mer på social hållbarhet. Och det är också en sån här grej som man måste liksom packa upp lite. Vad menar vi med hållbar utveckling och hållbarhet också? Så jag är ju främst intresserad av liksom det sociala livet i staden och hur det påverkas då av att många människor kommer till då en specifik plats. Och här tycker jag man kan lägga till den definitionen som du gav av överturism som trängsel, att det också handlar om ett överutnyttjande av resurser, gemensamma resurser som egentligen inte är till för turister utan som är till för de som bor och lever i stan. Och det är det här som vi då i rapporten kallar för postturistiska upplevelser och handlingar. Det vill säga att det finns liksom en ny sorts turist som har framträtt de senaste kanske 10 åren som är intresserad av att leva som en lokalbo, live like a local. Och liksom
Det finns ju även turiststrategier. Jag tänker Köpenhamn hade en sån turiststrategi, liksom att man skulle liksom integreras i det lokala livet och vara som en local och så vidare. Och det på något sätt har fått liksom slagit tillbaka lite därför att helt plötsligt då så börjar turister gå på museum och bibliotek och liksom åka med kollektivtrafik och börja göra precis allt det här som de som lever och bor och arbetar i stan ska göra. Och så måste man liksom samsas om ganska begränsade resurser på en liten yta. Och det är då det uppstår de här konflikterna. Så att det handlar också om, tror jag, liksom delvis en ny turist, en ny typ av turist som har vuxit fram i det här då, som kanske utmanar synen då på den här typen av turist som kanske åker på charter liksom, till något ställe utanför städerna liksom, och egentligen då inte behöver stöta på lokalbefolkningen speciellt mycket. Ja, men där är också en sån här sak att det händer då på det som jag skulle kalla för en geografisk mellannivå. Alltså hela städer, inte bara ett torg eller ett museum eller någonting sånt. Hela städer påverkas på något sätt. Och det påverkas som en ny typ av turism som också handlar om att folk köper lägenheter i städer, använder som second homes som vi kallar det för. Och börjar använda alltså resurser som också är miljömässigt, alltså vatten, avlopp, sjukvård kanske, som det har varit under pandemin. Vilket till exempel britter som bosatt sig i Spanien bör upptäcka när de har röstat för Brexit. Det är också en issue där plötsligt. Då har vi en socialt hållbarhetssituation. Britter som är strandsatta i Spanien utan socialt skyddsnät. Det är inte bra. Det tänkte vi inte på. Så att det är många grejer här som faktiskt turismen lyfter upp och som blir spännande i politiskt hänseende också. Verkligen. Cecilia, du såg ut som att du var eventuellt på väg att tillägga något där. Men vi går vidare till nästa fråga raskt här. Och då har vi fått in en fråga från er som följer det här samtalet i förväg. Så jag tänker att vi tar upp det här. Och frågan lyder så här. Sverige har en tendens att vilja ta ett stort ansvar och vilja gå före när det gäller hållbarhetsfrågor. Och det är såklart bra att vi visar vägen och är ett föredöme såklart. Men hur står det i förhållande till andra länders vilja att ta det ansvaret också? Alltså man kan väl säga att det är ju bra att Sverige vill liksom ta ett ledarskap och påverka andra länder att liksom ta ansvar i frågor som rör hållbar urban turism. Det är ju jättebra, men Sverige har ju också mycket att lära av städer som Amsterdam och Venedig och så vidare. Och jag menar, just nu är problemen med överturism ganska små i svenska städer, får vi ändå säga. Men det finns ju liksom på några begränsade platser under specifika tidpunkter, alltså under vissa säsonger, så kan vi ju se liksom att vissa platser då, till exempel Visby, att det finns mycket trängsel och så där. Men framförallt så när det gäller det här fenomenet så tror jag att vi kan lära jättemycket av andra europeiska storstäder faktiskt. Spännande. Ja, och inte bara storstäder. Jag tror faktiskt att ibland slår vi oss för bröstet och tycker att vi är väldigt duktiga på, nu pratar vi ekologisk hållbarhet igen. Ibland ifrågasätter jag det. Vi har väldigt goda förutsättningar i Sverige. Vi är väldigt glesbefolkade och vi har gott om plats omkring oss. Men ser vi på vad faktiskt som görs i många andra länder så skulle jag ju liksom vilja framhäva länder som Tyskland, Österrike, Schweiz som kanske att de ligger längre fram vad det gäller sånt som hållbara transporter, inte minst att de omhändertar stadsmiljöer och så, om man tittar på kulturarv. Så... Kan vi ge lite exempel där? Hur ser det ut en sån hållbar kollektivtrafik? Ja, man kan se till exempel att orter i Alperna integrerar hela sitt serviceutbud. Att om man tar in på ett hotell så får man tillgång till kollektivtrafiken i den här dalen, till exempel där jag var på semester för en månad sedan. Och då använder givetvis turisterna kollektivtrafiken eftersom det är gratis istället för att ta sin egen bil. Det finns också exempel på orter som ger rabatt om man kommer och viftar med sin järnvägsbiljett. Att man har tagit tåget dit så får man rabatt på hotellet. Men det här kräver ju en typ av samordning som vi ibland i Sverige faktiskt är ganska dåliga på. Så att där är mycket att lära utanför och vi är inte dåliga i Sverige men vi kan definitivt bli bättre också. Vilka jättebra inspirerande
bilder du gav oss där, Jan-Henrik. Jag kan lägga till där med det här Amsterdam-exemplet då, liksom att där har kommunen också varit, just när det gäller social hållbarhet, har varit ganska proaktiv i att kontakta invånare för att se liksom, hur upplever ni den här situationen, vad kan vi göra tillsammans, kan vi göra kampanjer som informerar, till exempel har man gjort en kampanj som informerar då turister om liksom att den heter Enjoy and Respect. Och det vänder sig framförallt faktiskt till så kallad partyturism då. Och då har man identifierat att mycket av den här partyturismen kommer från Storbritannien, och så har man riktat sig till lite yngre då, brittiska killar som man har sett då åker med liksom, Ryanair och så vidare då till Amsterdam, kanske bara över en dag eller över en helg, och beter sig ganska illa faktiskt. Man urinerar på gatan, skriker och skränar och konsumerar liksom otroliga mängder alkohol och kanske även annat så som gör det helt olidligt helt enkelt för de här invånarna som bor i de här då festkvarteren. Och det då har man liksom försökt att uppmärksamma de här då besökarna på att det är inte okej att bete sig så när ni kommer hit. Utan enjoy and respect helt enkelt. Och det är inte kampanjen i sig som är viktig här, eller liksom att det är information liksom, eller vad man ska säga till de här som kommer besökarna, utan det är att man visar att man bryr sig. Att man bryr sig om de som bor där och att man lyssnar på dem, att folk känner sig sedda och hörda. Det är det som är liksom vitsen med den här kommunikationskampanjen, framförallt. Och då tänker jag, vill man ju nästan se en studie om ett år på dels hur det upplevs hos stadsborna men också hos de som kommer dit, tänker jag. Jag ser, Cecilia, jag vet att du viftar här, frågorna kommer in snabbt, men jag tänker att vi håller oss lite här till... En sak, okej, absolut. Välkommen in. Yes, jo men ni pratade om rapporten som ligger på bordet här framme, och det var någon som undrade vad var det för en rapport egentligen. Så kan jag hänvisa till Lukas. Här har vi den. Du får se den. Jag vet inte om jag går... Det är alltså en kunskapsöversikt om forskningsläget över turism. Och jag tror att den tar sin början ungefär 2017 och går framåt. Vi kanske kan göra så att vi försöker att lägga en länk i chatten så att ni hittar den där helt enkelt, för den är väldigt läsvärd. Tack. Jag tänker, vi har varit inne på lite av liksom själva begreppet hållbar turism och vad det är. Men ska vi reda ut lite, vad menar vi med hållbar turism när vi pratar om det egentligen? Vill du börja det? Så kan jag tänka lite. Det här är knepigt. Det är en tacksam fråga att få. Nej, men hållbar turism, det handlar ju om då, som vi har sagt, då, ekonomisk, ekologisk och social hållbarhet. Och då är det då hållbart när både lokalbor och stadsbor upplever liksom en god livskvalitet. Man tycker att det är härligt att komma till platsen, och de som bor där tycker det är härligt att få besök liksom, i princip. Och FN-organet då, UNWTO då, United Nations World Tourism Organization, har jag skrivit ner faktiskt här, beskriver överturism då som en viss typ av ohållbar turism. Och det är det fenomenet då som jag och Jan-Henrik studerar då inom ramen för det här projektet, och det är det som den här rapporten handlar om då. Och det fenomenet beskrivs som ett tillstånd som uppstår när det kommer så många turister till en plats att det får negativ påverkan på lokalbefolkningens livskvalitet och besökarnas upplevelser. Så det handlar alltså inte bara om liksom att det ska vara hållbart för de som bor där, utan faktiskt också de som kommer dit. För det är inte kul att komma till en plats heller, tycker jag själv, liksom, där man ser att allting är nedslitet och det är trångt och det går inte att röra sig riktigt och sådär. Så att jag tror att det är liksom någon form av ömsesidigt förhållande mellan de som kommer dit och de som bor där. Om vi då koncentrerar oss på den ekologiska hållbarheten, så det är väldigt svårhanterat begrepp, för det kan vara allt och inget. Men jag tänker att om man ska diskutera det på ett rimligt sätt, just den ekologiska hållbarheten, jag tycker att överturism mer handlar om social hållbarhet. Det får vissa ekologiska konsekvenser, men det är framförallt ett socialt begrepp. Möjligtvis också ett ekonomiskt. Men om vi pratar ekologi, så pratar man om destinationer, så kan det få mening. Pratar vi om företag så får det mening. För en destination så kan det handla väldigt mycket om vilken typ av turister är det egentligen som vi vill ha hit, och varför det är för konsekvenser. Är det smart
av en destination att marknadsföra sig på den kinesiska marknaden med tanke på de CO2-utsläpp som det för med sig om vi får hit många människor från Asien? Nej, kanske inte skulle jag vilja hävda. Jag tycker det är snarare rätt dumt. Det finns ju närliggande marknader som är lika köpstarka som man ibland glömmer bort. Den polska marknaden, den tyska marknaden och så vidare. Finland, som får betydligt mindre ekologiska konsekvenser. Pratar vi om hållbarhet för företag, ja då är det andra saker vi pratar om. Då pratar vi om leverantörer, vi pratar om hur man sköter sina lokaler, vilken typ av uppvärmning och nedkylning man har på hotell, vilken typ av mat man använder, var den kommer ifrån och så vidare. Och det är liksom oerhört hanterligt. Och där finns mycket skrivet om det. Där finns massor av lärare och mycket goda föredömen överallt. Så att där blir det plötsligt väldigt hanterligt. Och säga det och det och det kan vi göra. Och det finns en massa duktigt folk som kan berätta för en hur man ska göra det. Så att där finns kunskap. Ja. Fantastiskt. Jag ska säga att tiden går ju snabbt när man har roligt och vi ska avsluta idag redan vid 13:15 så vi kommer alldeles strax att öppna upp för frågor också från er i publiken så att ni vet det. I rapporten så beskriver ni väldigt fyndigt tycker jag då hur Kreuzberg, Neukölln i Berlin och den köpenhamnska stadsdelen i Nörrebro har förvandlats till lekplatser för EasyJet-generationen. Kan vi beskriva vad menar vi där? Var det din formulering kanske, John Henrik? Ja, jag tror jag har snott det. Men ja, i princip är det. Nej, men alltså, där är det här, de här nya affärsmodellerna som finns inom turism. De är de har väldigt stor betydelse. Att man på nästan nolltid eller bara på en lunchrast kan gå in på ett par, 3 hemsidor och skapa sin egen resa. Man går in på ett lågprisbolag, man tar en resa och sen är det klart. Och så går man in på en uthyrarsajt, bokar en lägenhet eller hotellrum, klart så här. Jag och några kollegor, vi skrev en artikel i Svenska Dagbladet för något år sedan där vi kallar om klickturismens effekter. Att det här gör det oerhört enkelt. Transaktionskostnaderna för att tala ekonomiska blir väldigt små. Och priserna har gått ner. Alltså det är också väldigt viktigt. Så att det är självklart att de unga har mer tid och mindre pengar än vi som är medelålders. Och det är de som kanske utnyttjar det här mest av alla. Och det är EasyJet-generationen som vi idag kan kalla dem för. Och den här nya, du pratar om postturismen, den bärs i hög utsträckning, inte bara, men i ganska hög utsträckning av relativt unga människor från 18 till 40 kanske eller någonting sånt. Samtidigt, det som är spännande här är ju att de också lyfter klimatfrågan som en av de mest viktiga frågorna. Så jag tycker det finns anledning att följa den generationen framöver. Cecilia, ville du tillägga någonting här eller? Nej, jag tror att du sammanfattade det väldigt bra. Ja, fantastiskt. Och då tänker jag att den sista frågan från mig här är ju lite det som vi är inne på här, att flygandet, klickturismen, där man liksom, vad härligt, jag ska åka dit och jag ska dit och jag har en rättighet att som människa vara den här kosmopoliten som kan röra sig mellan olika länder, klasshierarkier och så vidare. Är det här för att stanna, tror ni? Eller är det en mänsklig rättighet som vi inte har längre? Vad tänker vi om det egentligen? Här för att stanna har det ju uppenbarligen varit, men är det på utdöende? Kan man säga så, eller tvärtom? Nej, alltså jag tror ju att just nu så finns det ju ett omättligt begär efter att ut och resa och besöka nya platser och sådär. Jag brukar titta lite ibland i såna damtidningar och så står det så här vad man inte, liksom, när det är någon intervju med någon liksom, känd person eller så här, vad de gillar att göra och sådär. Då är ett intresse är ofta att man gillar att resa. Ja. Och då tänker jag, vad ligger i det begreppet? Jag tror att om man försöker titta lite närmare på de här begreppen så handlar det nog väldigt mycket om liksom att man är intresserad egentligen kanske inte av att sitta på ett flygplan eller liksom att transportera sig från ett ställe till ett annat, men att det handlar liksom om att träffa kanske nya människor, kanske komma hemifrån och så vidare, och det behöver man egentligen inte åka till andra sidan jorden för att göra, utan det kan man ju göra i sin närmiljö så att säga. Jag kan bara gå ner till en annan stadsdel här för att uppleva liksom andra kulturer och nya människor och så vidare. Så jag tror liksom att
samtidigt som jag kan se att det finns ett omättligt begär efter att resa, så undrar jag vad som ligger i det begäret. Att det kanske inte riktigt är det här transporten och sitta på flygplan och liksom komma till ett Airbnb eller till ett hotell, utan det kanske ligger någonting annat. Det kanske handlar om att vilja umgås med andra, komma bort från sitt vardagsliv. Det kanske som man skulle kunna uppfylla på andra sätt än genom just den här turismkonsumtionen då, som vi ser är ohållbar. Men samtidigt så vet ju jag har själv rest jättemycket och liksom, det är ingenting som jag vill ta ifrån mina egna barn och göra heller. Liksom, för det är jättevärdefullt att se andra saker och få perspektiv på sig själv och så vidare. Men jag tror att vi måste hitta, och det är väl det då som förhoppningen i det här projektet, att kunna peka ut lite riktningar för hur det här kan göras på ett lite annat sätt än det som görs då. Att det här som du säger, Johanna, den här klickturismen liksom, som gör det så enkelt och bekvämt att göra allting. Så att man kanske ska göra det lite svårare och lite mer komplicerat att resa. Jag menar, på 90-talet var det inte, jag kommer inte ihåg att det var så här enkelt att resa någonstans. Det var det inte. Det var bara och det var dyrare också. Ja. Det var bara en sak som var enklare redan på 70-talet när jag var tonåring. Det var att resa med nattåg till Paris. Just. För det gick en direktvagn från Köpenhamn 16.55, anledning Gare du Nord, klockan 9 på morgonen. Då var man på kontinenten. Det var liksom en stor upplevelse. Jag tänker lite grann tillbaka till att frågan är, behöver det vara jättelångt? Alltså jag tror att du är inne på något viktigt här. Vad är det vi egentligen vill? Vill vi liksom... Vi vill iväg, vi vill se nya saker, vi vill få nya intryck. Det tror jag är liksom en grundläggande mänsklig idé, att vem vi är. Men jag tror också att weekendresa till Hongkong eller Bangkok kanske inte riktigt är det som man liksom fungerar rent ekologiskt. Det är komplett vansinne. Och jag hoppas ju då att liksom de här nya marknadsmekanismerna som kommer in med pris på CO2 och så kan ha en inverkan på att vi riktar turismen kanske lite närmare än vad det har. Sen så en annan sak, jag reagerar ganska mycket den retoriken som används i av en del människor inom turistbranschen som ser det som en resande som en mänsklig rättighet. Mänskliga rättigheter handlar om något helt annat. Det finns en hel institution på Lunds universitet som håller på med mänskliga rättigheter och det handlar inte om att åka flyg. Nej, det gör det handlar faktiskt om betydligt mer grundläggande mänskliga värden. Så vi måste liksom... Det här med att konsumera är ingen mänsklig rättighet utan det handlar om andra saker som är betydligt viktigare. Så att, Fint formulerat, Jan-Henrik, verkligen. Och tiden går och klockan är nu ungefär 2:30 och vi har en massa frågor tror jag från er som följer oss här hemma och kanske också från er i publiken. Och jag tittar på Cecilia Nygren. Yes, först kan jag säga att vi har någon som kan lite mer om det här med Venedig och då verkar det som att det bara är dagsbesökare som behöver betala för att vara där. Så om man bor på hotell eller lokal invånare eller så här, då har man redan betalat. Exakt. Och dagsavgiften kan variera mellan 3... Det är väldigt korrekt så. Och mellan 3 och 10 euros beroende på vilken säsong det är, står det här också. Men sen har vi ytterligare någon bra fråga här som jag tänkte vi kan ställa. Det är tydligt att det finns ekologiska, sociala såväl som ekonomiska utmaningar med turismen. Ni pratar om det som att det är olika frågor. Är inte just poängen med ett socioekologiskt perspektiv att det behöver ligga som bas för hållbar turismnäring när man bidrar till positiva effekter både socialt och ekologiskt? Jo, absolut. Det är väl därför som vi är samlade i projektet. Jag tror mer att vi har delat upp detta eftersom vi tittar på lite olika saker inom ramen för det här forskningsprojektet som vi är med i. Där jag är mer fokuserad på sociala frågor och Jan-Henrik är mer fokuserad på ekologiska frågor. Så jag tror att det kanske var en miss från vår sida helt enkelt. Absolut, du har helt rätt. Ja, men både och skulle jag vilja säga då. För att visst, de här sakerna hänger ihop, men ska man också börja analysera dem på något rimligt sätt så måste man också ibland särskilja och titta vad är det egentligen vi tittar på här. Problemet när man säger så att vi har de här ekonomiska, sociala fördelarna, i retoriken så
blir lite det här ekologiska, det blir lite add-on. Det får vi väl tänka på när vi har råd till det, när vi har fått bärkraftiga företag och när vi har löst arbetslöshetsproblematiken. Och så ser inte jag det riktigt, utan jag prioriterar snarare de ekologiska frågorna. Så det är lite grann vilket perspektiv man har. Driver man en företag och en destination så är det ett naturligt perspektiv, men jag ifrågasätter det något mer ur ett större samhälleligt perspektiv kanske. Jag tittar mot publiken här i det fysiska rummet och det ser lugnt ut, men jag tror det är lite annorlunda. Nej, vi har en fråga här, varsågod. Ja, strax innan pandemin kunde man se turismfientliga slagord klottrade på tåg och väggar i Barcelona till exempel. Och ungefär i samma veva så var det hyrbilar som vandaliserades i centrala Palma på Mallorca. Finns det en risk att om man inte gör någonting åt den här obalansen socialt och turism, att lokalbefolkningen helt enkelt nyttjar marknadskrafterna och gör sin plats till en mindre attraktiv destination? Vilken spännande tanke. Ja. Det där var ju lite vår ingång då. När vi började med det här projektet så var det var mitt i den perioden där vi kunde se ett ganska våldsamt motstånd mot turister och turism. Men nu och då när vi studerade det här då, vi gjorde bland annat medieanalyser och vi tittade på deras egna då plattformar och så. Och då kunde vi se att det finns så många andra frågor som ligger inbakade i turismfrågorna. Och det var här lite jag menade då med att turismen den skär genom liksom politiska, ekonomiska, sociala frågor på ett jätteintressant sätt. Men också, det gör att också turismen är ett svårfångat liksom, problem och fenomen. Vi kunde se då att det här som händer i Barcelona till exempel, det har att göra liksom, med frågor om nationalism, har att göra med frågor om rätten till bostad, gentrifiering liksom, av stora delar av staden. Det har att göra med liksom, frågor som är kopplade liksom, till orättvisor som går liksom, bortom turismen så att säga. Men turismen blir ett sätt att kanalisera liksom, den här frustrationen och det här missnöjet med liksom, de styrande och liksom, hur det ska vara i staden och så vidare. Och det tycker jag, samma typ av motstånd, samma typ av motståndshandlingar har ju aktualiserats då efter covid-19 liksom, med restriktionerna. Ungefär samma grupper faktiskt har varit ute och demonstrerat mot liksom de här, vad ska man säga, restriktionerna i samband med då nedstängningar och så i pandemin, så har vi sett samma typ av motståndshandlingar av samma typ av grupper, fast riktade då mot hur man hanterar pandemin. Så det är också spännande att turismen ibland får liksom, ja, det får stå som symbol för någonting som egentligen är mycket större. Men jag håller med. Det finns ju en sån fara att man eller jag vet inte. Vi har väl inte sett några effekter direkt av det här motståndet på turismen ännu, men kanske i framtiden om det blir mer våldsamt kanske. Jag tror möjligtvis Barcelona är ju det exempel där det har, men det är svårt att se, därför det också varit andra typer av oroligheter i Barcelona som har gjort precis. Att det är sådana här exempellösa expansioner av turism som de har haft har ju faktiskt mattats av. Så jag tror att man måste särskilja många olika typer av opinionsyttringar också. Såna här väldigt liksom stenkastande aktivismen, den är ju inte speciellt vanlig. Men däremot så tror jag att det finns i många städer, jag pratar med folk som bor i Berlin, Amsterdam och så vidare, en trötthet. Att man liksom känner att man är lite fed up och det blir jobbigt i vardagen, utan att man tycker inte illa om turisterna som människor, men det blir lite för jobbig situation. Och den situationen vill man göra någonting åt utan att på något sätt stänga ute folk. Och den balansen där är ju knepig. Men det måste på något sätt hanteras, tror jag. Och det är väl det som blivit uppenbart de senaste åren före pandemin, också när den här andningspausen under pandemin har ju på något sätt skapat en rätt intressant
dialektik här, va? Som kanske kan landa någonstans i något som kanske blir ganska bra på många ställen. Men vi har ju någonting som vi föreslår i den här rapporten och någonting annat som vi har skrivit. Det är väl just det här att vi måste omvärdera turismen från liksom det här liksom att det handlar om liksom konsumtion och att turister är kunder som har liksom enbart har rättigheter för att de har betalat för liksom resan och boendet och så vidare. Till att man måste se att det här handlar om liksom kanske ett erfarenhets- och kunskapsutbyte och där turisterna liksom är medborgare också som har likadana rättigheter men också skyldigheter som de som bor på den här platsen. Så det är väl det som jag tror ett sånt skifte i synen på turism egentligen som måste till. Och där har vi pratat både om turismen som ideologi, som näring och då som konsumtionspraktik. Att man måste tänka om liksom när det gäller hur vi liksom tänker och pratar om turism som fenomen. Jag har pratat för det är ett tag sedan nu med en brittisk kollega som sa något väldigt klokt i det sammanhang som tycker jag anknyter väl. Är det att vi ska sluta och prata om turister för det förfrämligar lite grann. Prata om gäster. För gäster välkomnar vi, men gäster har också skyldigheter. Jag åker inte hem till dig och beter mig hur som helst för då är inte jag välkommen nästa gång. Utan det finns vissa oftast helt informella regler men vi beter oss på ett visst sätt om vi är gäster någonstans. Och det tycker jag är liksom en bild som är ganska klok att ta in i resandevärlden. Att vi är någonstans på befolkningens villkor. Det världen ställer alltid så att säga, förutsätter alltid förutsättningarna för hur vi ska vara som gäster. Vi tar med oss det och så tänker jag att vi tar in den sista frågan från publiken idag, Cecilia. Ja, men precis. Det finns några frågor kvar så att jag fick välja lite här. Men då är det en som säger så här. Det finns ju kriterier för både ekologisk och social hållbarhet. Till exempel GSTCs kriterier. Finns det liknande kriterier för vad en ekonomisk hållbarhet är? Det vill säga en som inte baseras på så stor vinst som möjligt. Och då ska jag bara säga här att vi behöver hålla ett lite kortare svar här på den här sista. Ja, Cecilia, varsågod. Nej, jag tänkte, vad gällde frågan just ekonomisk hållbarhet? Ja, men precis. Finns det några kriterier för det som inte baseras på så stor vinst som möjligt? Ja, det finns det väl. Men jag tänker på någon specifik organisation nu som har formulerat det. Det är jag osäker på faktiskt. Jag tänker att ekologiska ekonomer pratar gärna om det här triple bottom line. Alltså att för att det ska vara hållbart så måste faktiskt alla tre, både det ekonomiska, sociala och ekologiska finnas med. Sen så kan man kanske enklare att tala om ekonomiska termer brukar man ibland skilja mellan kvartalskapitalism och långsiktigt ägande och det är väl lite svar på frågan att långsiktighet i själva den ekonomiska långsiktigheten ligger också ett ansvarstagande, inte bara ekonomiskt utan också för att säga, platsen där man befinner sig som företag ska kunna vara långsiktigt uthållig. Vilket då spelar över både på social och ekologiska. Jättefint, Jan. Känner du att du vill lägga till någonting? Nej, jag tyckte det var bra. Nej, det var väldigt bra. Jag håller med. Och jag är hemskt ledsen. Jag vet att det finns massor med frågor obesvarade både från er som skickade in innan och er som följer oss här. Men vi behöver avrunda idag. Men så här är det att de här fantastiska forskarna finns inte bara här idag utan den 7 till den 10 juni så har ni möjligheten att lyssna på dem igen när vi arrangerar Our Future City här på campus Helsingborg. Enkelt beskrivet ett forskningspräglat mini-Almedalen som sker under H22, den stora stadsmässan som arrangeras här i Helsingborg nästa sommar. 7 till 10 juni. Då har ni möjligheten att lyssna på de här 2 fantastiska forskarna och alla deras kollegor. Stort tack Jan-Henrik, stort tack Cecilia. Fantastiskt att ha er här.